Verktyget för uppgifter i Canvas låter dig hantera och bedöma inlämningsuppgifter på ett strukturerat sätt. Det går att göra en uppgift genom att klicka på uppgifter och lägga till den där. Men jag tycker det är smidigare och ger bättre överblick att lägga till uppgiften direkt i en modul. Så jag klickar på plustecknet i den modul där uppgiften ska vara. Och väljer att jag vill lägga till en uppgift och det är en ny uppgift. Och så skriver jag uppgiftens namn. Och när jag skrivit det så klickar jag på lägg till objekt. Då finns rubriken direkt i den modul där jag lade till den. Men i och med att jag inte har gjort inställningarna så är den ännu inte publicerad. Utan jag klickar på rubriken för att komma in och kunna göra inställningarna. Så. Och sen klickar jag på redigera. Rubriken skrev jag ju när jag lade till den i modulen. Men jag behöver lägga till en beskrivning så att studenterna vet vad de ska göra. Och sen kommer ett helt gäng inställningar som jag ska guida dig igenom. Rutan för poäng har ingenting alls med antal HP för uppgiften att göra, utan det styr hur Canvas räknar i bakgrunden. Och jag tycker det är praktiskt att sätta poängvärdet så att det motsvarar det antal betygssteg som finns i kursplanen. Det vill säga, om en uppgift endast kan ge G så sätter jag 1 poäng. Och om en uppgift kan ge G eller VG så sätter jag 2 poäng. Det här med uppgiftsgrupp är en möjlighet att kategorisera olika uppgifter för att kunna sortera och söka på dem. Det kan vara praktiskt i kurser med väldigt många uppgifter. Sen kommer en viktig ruta som styr vad som kommer att visas för studenten och vad du får för rutor att fylla i när du bedömer. Det allra enklaste tycker jag är att välja färdiga och ofullständiga. Då får du helt enkelt en nedfällningsruta där du kan välja om en uppgift är färdig eller inte. Men om du ska sätta betyg så är det bättre att välja bokstavsomdöme. Och sen klickar du på visa bedömningsschema för att välja vilket bedömningsschema som ska användas. Här kommer först standardschemat, men det är inte det jag vill använda, utan jag klickar på välj ett annat schema. Och så letar jag bland de bedömningsscheman som finns inlagda. Här finns U till G. Och här finns U till VG. Och det är det jag ska använda för den här uppgiften. Så jag klickar använd den här bedömningsstandarden. Och sen klickar jag på klar. Lite längre ner kommer nästa superviktiga ruta. Och det är vilken typ av inlämning det här ska vara. Ingen inlämning kan ju verka lite konstigt. Men den använder du om du till exempel vill använda Canvas för att ge individuell respons efter ett muntligt seminarium. Normalt ska det vara inlämning online. Och här kan du sedan välja vad det är för någonting studenterna ska lämna in. Och allra vanligast är ju att studenten ska ladda upp en fil. Sen kommer inställningen för att koppla till urkund, inställningen för gruppuppgift och inställningen för kamratrespons. De kommer jag hoppa över nu för de har vi andra instruktioner på. Jag vill bara göra dig uppmärksam på en sak och det är att det här med inställningen för gruppuppgift, det går inte att ändra efter att studenterna har börjat lämna in. Så där är det viktigt att du är noggrann med inställningen redan från början. Längst ner kommer väldigt viktiga inställningar, för här ställer du in inlämningsdatumet. Och ännu viktigare att förstå sig på är de här två rutorna tillgänglig från och till. Tillgänglig till, det är hur länge det är möjligt att lämna in uppgiften. Inlämningsdatumet är egentligen bara en signal till studenten om när det är lämpligt att lämna in den. Så om det inte ska gå att lämna in den efter den 18 maj så måste jag välja det här också. Tillgänglig från, det är när det ska vara möjligt för studenterna att öppna uppgiften för första gången. Om jag sätter ett datum i tillgänglig från, då kan studenterna enbart se rubriken. Och en annan sak som är väldigt bra att känna till, det är att det är möjligt att göra ett undantag. Om det till exempel är en student som har rätt till förlängd skrivtid. Och i så fall så klickar jag på lägg till. Och så skriver jag namnet på den studenten som har rätt till undantaget. Och markerar den studenten. Och sen sätter jag det datum eller den tid som ska gälla för just den studenten. Ett annat inlämningsdatum och en annan sista möjliga inlämningstid. Och till slut så väljer jag spara och publicera. Och det är viktigt att publicera för annars kommer inte tidsinställningarna att funka. Och när jag nu har sparat så kan jag kontrollera både i det jag själv ser och det studenterna ser så att allt ser rätt ut. Jag kan se här att den ger 2 poäng, att man ska lämna in en fil och jag ser vad det är satt för inlämningsdatum. Och jag ser att den också är spärrad för inlämning efter
det inlämningsdatumet. Och ännu viktigare är det att gå till kursens startsida och välja att se hur det här ser ut i studentens vy. Och så klickar jag på att jag vill se hur den här delprovet ser ut. Och då ser jag att studenterna kan se rubriken, de kan se när den ska lämnas in, de kan se den beskrivning jag la in och de har en knapp här så att de kan lämna in uppgiften. Så nu är allt precis så som det ska vara.